förlora min energi eller så här skölden på dräkten. Jag tror alltid jag ska döda. Jag är det. 50% av tiden. Av de gångerna så dör jag väl. Ska vi in här nu eller? Jävlar, det var fult där inne alltså. Det är den här skiten är på. Vi tar en sån här. Och så går vi döda när de kommer med den. Oh, vilka dumma fan. Vi gör om det. Bara en sån här. Även om jag vet att jag kommer dö av det. Dö! De sköt ihjäl den. Nu kommer jag dö. Inte. Nej, det kommer jag inte alls det. Kommer jag inte alls det. Fire in the hole. Oh, jag trodde det var den sista där. Det där är den sista. Bra. Dog jag? Nej. Skulle inte tro det, va? Skulle inte tro det. Kanske. Kanske, bara kanske. Nej, det är ingen sköld där. Det är ingen sköld där. Sånt är så. Ja. Hello. Då? Nej. Nu då. Ha. Jag hittar min egen sniper eller min egen lilla gevär där. Det är en Nova Prospect. Snart där. Det sitter ingen där inne eller? Jo, det är någon bakom där. Jag springer tillbaka. Spring. Det kan attackera så länge. Va? Just det. Hem på mina bröder. Och systrar. Mina... myrlejonbröder och systrar. Just det, dö i den sjuka fan. Men dö då. Okej, de tar aldrig slut om där. Jag känner det på mig. Jag måste ta extra försiktigt där. Wow, jag vill inte klara det här. Har han bakom honom då, men han som jag sköt, nu siktade mot honom då inte. Jag spelar någon, men lite CS Condition Zero. Fy fan, jag är så jävla körd. Spring och attackera där borta. Åh, jag klarar det faktiskt. Men nu då jag. Nu då jag. Skojar du med mig? Åh, finns det inte HP någonstans? Jag behöver seriöst HP. Nej, jag rushar bara. Attackera dem. Så kör vi shotgun spray här. Oj. Lite skillnad från förra gången, säger jag. Vi springer bara här. Istället för att vänta och allt annat. Blir det hopp här?
What the fuck? Burn. Så gör man då. Ungefär. Okej. Försöka ta dem. Jag går upp och skjuter dem med shotgunen. Lite smidigare bara. Hej! Så. Wow. Tog ett tag att skjuta dem. Alltså ni kommer putta ner mig snart, jag lovar det. Så mycket som ni flyger runt här. Men det gjorde de inte. Wow, så är det. Oh, great grab. Haha. No match for me, alltså. No match for me, no match for me. Och vi är inne i Nova Prospect nu. Den ökända fängelsehålan. Fast vi är inte helt inne utan vi är utanför, men snart är vi inne. Uppför stegen. Ja, jag kommer ihåg det här. Det här är så jävla... Det här är sjukt jobbigt. Oj, det var min kompis där. Min bror, jag dödade min egen bror. Vad fan var det där för onödig sväng? Den bara tog och körde rakt upp. Vi går över det här. Jag behöver mer ammunition. Så. Haha. Jävla sopor alltså. Den här klarar den inte bra. Så. Aj. Måste gjort ont om man nu inte har varit död. Tror vi sänker lite här med. Så. Pistolerna i det här spelet är så grymt. Högljudda. Det är vad de är. Och nu ska vi ta ner det här jävla droppskeppet där. Ja! Tack. Och vi måste gå igenom dörren. Det klassiska sättet att gå in i en rum genom dörren. Istället för genom fönstret. Så tar vi lite sköld. För det är något vi behöver. Så har vi två extra skott att ta ner den där jäveln. Det är också något vi måste göra. För annars... Nej, jag tror det är fler än ett droppar där. Jag för mig det. Jag vet inte om jag träffar. Spelar någon roll? Det gör det nog inte. Viktiga nu är att försöka döda de här fotsoldaterna först. Innan vi tar på oss det stora skeppet. Så, här har vi en. Ja, det är två kvar. Träffa? Kanske jag inte gjorde. Så, nu sprängs du väl ändå? Nej, det gjorde du inte alls där. Du är en snäll jävel där. Nu dör du, va? Snälla. Bra. Då har vi den här kvar. Kom igen då, träffa! Jag hatar såna där raketer som går så där konstigt. Är det en till här med? Men för i helvete. Det var en fin... Det var ett bra... skillat skepp.
Så är. Så ska det se ut. Där har vi en. Ja, skojar du med mig? Jag kommer dö snart om jag inte hittar lite HP. Vilket finns här inne. Tack. Tack. Snälla. Träffa. Tack. Två skott till. Ett skott. Ja. Go down, you motherfucker. Var alla? Det var alla. Och han sprängde ett hål här, så vi går igenom här. Och så är det så otroligt fint här med. Det är så otroligt strålande här. Det är verkligen ljust. Måste vi stänga av alla jävla... alla... lågor. Och så går vi igenom här. Nu är vi inne i Nova Prospect. Nu är vi inne i Nova Prospect. Ja, där är vi. Ja, det. Nu kör vi med shotgun, så lite mycket finare. In i den ökända fängelse- och combine-fängelsehålen. Där ser det ut som att alla är solid slaktade. En turret. Jättefint. Det här. De håller fortfarande på att skjuta alla. Gud vad fint. Jättefint. Här har vi en kamera. Vad fan vill du egentligen, jävla Gina? Du är fan med.